Nu gör vi veganska kanelbullar. Vi ska börja med att göra en fördeg bestående av mjöl, sojamjölk och jäst. Du hittar receptet i beskrivningen nedanför videon. Börja med att smula jästen i en bunke. Tillsätt sojamjölken. Och blanda tills jästen har löst upp sig. Det går minst lika bra att göra det här med händerna. I med vetemjölet till fördegen och arbeta några minuter tills degen har kommit ihop och är slät. Degen kommer kännas ganska lös, men det är lugnt, det här är bara en fördeg. Vi ska tillsätta en massa andra ingredienser när den har jäst första gången, så om den ser väldigt lös ut, få inte panik. Den här degen kan göras på 2 olika sätt. Det första är att använda 25 gram jäst och låta fördegen jäsa i kylen över natten. Det andra sättet är att använda 50 gram jäst och låta fördegen jäsa i rumstemperatur i 2 timmar. Jag föredrar att jäsa den över natten, jag tycker bullarna smakar mer och blir saftigare, men välj den metod som du känner att du har tid för. Yes, det här är en lösdeg. Täck bunken med plastfolie och placera i kylen ifall du vill jäsa över natten, eller på bänken om du vill jäsa i rumstemperatur. Låt degen jäsa till dubbel storlek, det brukar ta ungefär 2 timmar i mitt kök. Plocka fram margarinet så det hinner bli mjukt. När degen har jäst tillsätt vaniljsocker, kardemumma, socker, mjölkfritt margarin och vetemjöl. Jag brukar använda hela kardemummakärnor, men då måste man mortla dem först. Men det går lika bra att använda färdigmalen. Med degblandaren på låg hastighet tillsätt margarinet lite i taget. Margarinet behöver vara väldigt mjukt för att kunna blandas in i degen. Arbeta degen cirka 5-7 minuter eller tills allt margarin är inblandat. Tillsätt mjölet lite i taget. Beroende på en massa bakkemiska faktorer så kan det variera lite hur mycket mjöl du behöver. Börja med ungefär 300 gram och tillsätt tillräckligt så att degen är mjuk men inte kletig. Och fast men inte styv. Jag använder ungefär 370 gram den här dagen. Sen låter jag degblandaren göra sitt i ungefär 10 minuter tills degen är mjuk och elastisk. Arbeta den inte på för hög hastighet. Som ni ser så är degen mjuk, men den fastnar inte på mina fingrar när jag tar på den. När degen är färdigblandad, täck den med plastfolie och ställ in i frysen medan du gör fyllningen. När ni gör det här själva så kan ni ju vända på bunken så att ni ser vad ni håller på med. Men kom igen nu då! Yeah! Så, in i frysen. Till fyllningen ska vi ha margarin, socker, kanel och så lite vetemjöl. Det gör att fyllningen håller sig i bullarna istället för att rinna ut över hela ugnen. Här kan det också löna sig att margarinet är ganska mjukt så att det inte sprätter över hela bänken som det gjorde för mig. Det ni kan göra är att ta en liten bit av margarinet, stoppa in det i mikron en stund och sen blanda ihop med allting. Nu ska vi baka ut degen, så börja med att kasta ut lite mjöl på en bänk. Håll inte på att dutta utan bara kasta ut skiten. Dela degen i 2 bitar, kavla ut dem en i taget till en stor rektangel. Jag brukar göra dem typ 1-2 cm tjocka. Kan hjälpa att mjöla kaven lite grann så den inte fastnar i degen.
Då och då så drar jag lite i hörnen på degen så att den verkligen blir en rektangel. Bred ut fyllningen över hela degen, alltså hela vägen ut till kanterna. Jag använder mig av en sån här stor palettkniv, men det går lika bra med en sked eller vad som helst. Alltså jag älskar när det är mycket fyllning, så jag kan väl varna att det här receptet ger sjukt mycket fyllning. De flesta vet säkert hur man rullar ihop en deg, men jag tänkte ändå visa hur jag brukar göra. Jag stretchar degen lite grann, så börjar jag från vänstra sidan och rullar den väldigt tight hela vägen bort till högra sidan. Sen fortsätter jag att gå fram och tillbaka och stretchar degen hela tiden och rullar hela vägen ut ur bild. Jag skär mina bullar med en kökskniv. Jag hugger rakt ner. Ta en vass kniv så du slipper hålla på och såga och grejer, för då förstör du bara bänken. Om du är så lite petnoga så kan du väga bullarna. Jag brukar ha dem till ungefär 60 gram, så gräddas de jämnt. Lägg dem på en plåt med bakplåtspapper eller i bullformar och låt dem jäsa typ 1 till 2 timmar beroende på hur varmt det är i köket. De ska jäsa till dubbel storlek. Värm ugnen till 220 grader. Jag brukar trycka till bullarna lite, jag vet inte, jag tycker det blir snyggare. När de har jäst klart så kan det hända att ändarna sticker ut lite grann, men jag brukar bara peta in dem lite med fingret. För att de ska bli glansiga och fina i ugnen så kan man pensla dem med sojagrädde. Här hade jag visst bara sojamjölk, men det funkar också, det blir inte riktigt lika glansigt. Sen kan man dekorera dem med lite vad man vill. Här har jag lite rårörsocker. Sen är det bara att köra in dem i ugnen och baka i typ 8 till 12 minuter eller tills de är gyllenbruna. Jag har en annan typ timelapse-video som visar hur de bakar i ugnen, så att nu kör vi bara en vanlig övergång här. Sen är de färdiga, då är det bara att käka. Är det några andra veganska bakverk som ni skulle vilja se? Lämna en kommentar så kanske jag fixar det. Tills dess, hej då!